Och välkomna. Nu ska vi ha del 2, alltså finalen av den här behåll eller tallådan. Jag vet inte. Det står i rubriken vad den heter på riktigt. Jag sitter på en annan kanal nämligen. Så men jag minns inte vad den heter nu. Så när jag redigerar så får ni se rubriken här. Så vi sätter igång. Det är då en tvåa här. Och då är frågan. Behåll eller ta? Så jag tänker jag behåller. Så kan vi ta vad som finns här. En tröja. Du skämtar. Okej. Okay. Okej, okay, jag har en etta. Och... Okej, okay, jag har en etta och jag ska välja om jag tar boxen eller om jag behåller. Jag tror jag väljer att ta boxen. Eller så behåller jag. Jag vet inte. Jag vet inte vad jag ska göra. Okej, okay, jag behåller. Till det brukar jag nollor i boxen alltså. Nej, det var inte bra! Vet, vad har jag? Du har... Vänta, vi la inte ens dit din förra. Jag har då två. Va? Men det var min två. Nu är det en etta här. Och frågan är om det är en etta och en två. Etta och tre, etta och nolla. Eller, ja. Så jag tänkte att jag... Fundera. Jag behåller. Mm. Nej, det gör jag inte. Verkligen inte. Okej, okay, vad gör du nu då? Nu hallå till dig, vad gör du? Okej, okay, det där får du klipp bort sen. Eller lägg till Bruce Blåter. Okej. Okay. Etta eller någonting. Jag väljer att ta nolla. Nä! Okej, en tvåa. Och jag väljer att ta låra. Med. Den får upp och ner. En etta! Jaha. Okej. Då har jag 4 poäng och 2 mer än till det. En etta. Jag tar låda. En trea! Ja! Okej, okay, nu har till det vi ska räkna här. Hon har 5 och jag har 4. Då ska vi se här då. En tvåa. Jag väljer att behålla. Jag går om dig även fast det är... Och också jag hade ju vänt den upp och ner. 3. Men jag gick om dig hur som helst. Jag leder. Jag hade inzoomat. Kolla hit Nathalie nu. Okej, okay, du kan stänga upp. Sen att klippa bort. Nu kan du se. Okej, en etta. Då är det frågan om vi ska behålla eller inte. Jag tänker jag behåller. Behåller? Och så öppnar du locket. Hur går det här ihop? Jag behåller den här. Okej. Va? Det var en nolla. Jag har 3! Okej, en tvåa. Så
Frågan är då om jag ska behålla eller öppna. Jag tror att jag ändå... Det här känns scary. Det känns liksom så där. Det kommer att ligga... Eller, Jag behåller. Yes. Fick 2 poäng. Då ska vi då se till skaffar. Okej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oj, en etta. Oj, min rörs är det jag. Vänta, paus bara lite. Tycker du själv. Okej. Okej, en etta. Fråga dig om det är några. Etta, trea, tvåa. Eller något sånt. Man får inte ha likadant då, så det är etta, etta. Nej, det är inte rätt. Okej, jag tror att jag... Ta lådan. Okej, du är glad. Det betyder att jag ska ta den här. Du skämtar. Det var en nolla. Och då är det noll. Det här är inte kul mer. Det är inte kul att jag råkar vinna. Alltså det här är ett turspel. Det beror bara på vad man väljer. Okej. Okay, så. Ja, har du några fler? Ja. Så alltså vinnaren av det här är då jag. Nej. Alltså, det är jag. Du förlorar i kurragömma. Och så förlorar du i din... alltså, Ludde kom för dig i kurragömma. Nej, egentligen inte, för han inte lägger på paus. Egentligen var jag på 46. Egentligen är ni typ samma. Jo, 47 och 47. Men... tack jag för... hade nästan 30 också. Ja. Men tack för att ni har tittat på den här videon. Så hörs vi i nästa video. Hej då!